Hej! Mitt namn är Charlotte Ovesson och jag har tillsammans med Kristina Alsén på Medida tagit fram rapporten Jämställdhet i Västernorrland, livet och livsvillkoren. Jag ska med utgångspunkt i rapporten prata om liv på lika villkor. Hälsan är inte jämställd. Även om vi ser att kvinnor lever längre än män så ser vi att kvinnor under livet skattar sin hälsa som sämre än vad män gör. Samtidigt är mäns hälsolitteracitet sämre, alltså i vilken mån de följer hälsorekommendationer. De dricker mer alkohol, äter mindre hälsosamt, går mer sällan till läkaren och så vidare. Kvinnor drabbas av ängslan, oro och ångest i högre utsträckning än män. Männen i Västernorrland har ängslan, oro och ångest i mindre utsträckning än i riket, men för kvinnor finns ingen statistiskt säkerställd skillnad. Kvinnor var sjukskrivna för stress i högre utsträckning än män. En viktig orsak bakom kvinnors stress är hem- och omsorgsarbetet. Kvinnor tar ett större ansvar för hem- och omsorgsarbetet än vad män gör. De tar i högre utsträckning ut både föräldrapenning och vab. Och de vårdar även sina anhöriga i högre utsträckning än vad män gör. Fördelningen av föräldrapenninguttaget blir mer jämställt om föräldrarna har en högre utbildning. Om hushållets inkomst är låg blir uttaget mindre jämställt. Och detsamma gäller om föräldrarna har utländsk bakgrund. Vi ser alltså att lågutbildade och ekonomiskt utsatta kvinnor med utländsk bakgrund är en grupp som tar en stor del av ansvaret i föräldraskapet. Det finns tydliga klassklyftor när det gäller hälsa och kvinnor med förgymnasial utbildning framstår som en särskilt utsatt grupp. Det är den grupp som i högst utsträckning har obesitas, alltså fetma. De ägnar sig i minst utsträckning åt fysisk aktivitet. De röker i högre utsträckning. De har oftare besvär av ängslan, oro och ångest. De har oftare svår ryggvärk och de skattar sin hälsa som sämre än övriga grupper. Sammantaget framstår kvinnor med förgymnasial utbildning som en hälsomässigt utsatt grupp. Levnadsvanor i form av rökning och lägre nivåer av fysisk aktivitet riskerar även att påverka gruppens hälsa negativt framöver. Särskilt alarmerande ser det ut med den psykiska hälsan hos yngre personer. Detta ses hos såväl unga vuxna som barn. En större andel flickor än pojkar uppger att de för det mesta är ledsna eller nere. Att det finns en ökande psykisk ohälsa hos unga är välkänt och här finns stora könsskillnader. En förklaring bakom flickors dåliga psykiska hälsa är att de ofta har höga krav på sig att lyckas med skola och så småningom karriär. Vi ser att flickor lyckas bättre än pojkar i skolan i samtliga ämnen. Det finns en bild av den duktiga flickan som kan vara svår att leva upp till. En annan förklaring är utsattheten för till exempel sexuella trakasserier och övergrepp. Unga kvinnor uppger i hög utsträckning att de har blivit utsatta för sexualbrott. Att tillhöra en normbrytande grupp kan påverka hälsan. Detta är en effekt av att inte passa in i samhällsnormerna och du kan utsättas för mikroaggressioner som leder till minoritetsstress. En grupp som drabbas av detta är HBT-personer. Framförallt transpersoner har en sämre hälsa än befolkningen i stort. Även personer med funktionsnedsättning och utrikes födda har sämre hälsa. De här grupperna är även mer ekonomiskt utsatta än övriga och detta påverkar deras möjligheter att leva ett gott liv på lika villkor. Vilka möjligheter har de grupper som har en sämre hälsa när det kommer till makt och delaktighet? Att vara aktiv i ett politiskt parti eller en förening om din hälsa inte är god blir självklart svårare. Hälsa är i viss utsträckning en förutsättning för deltagande. Den sämre hälsan innebär att dessa grupper inte har samma möjlighet som övriga att föra sin talan och påverka. Vi ser att personer med förgymnasial utbildning i mindre utsträckning är medlem i ett politiskt parti och i mindre utsträckning är medlemmar eller aktiva i en förening. Detta gäller framförallt kvinnor med förgymnasial utbildning. De deltar också i politiska diskussioner i mindre utsträckning. Det är tydligt att hälsan inte är jämställd eller jämlik. Hälsan
beror i stor utsträckning på kön och klass. Även sexuell läggning, könsidentitet, funktionsnedsättning och utländsk bakgrund spelar roll. För att alla ska kunna leva ett gott liv i Västernorrland behöver vi vara medvetna om den bristande jämlikheten och arbeta utifrån denna kunskap så att vi kan möta allas behov och skapa goda livsvillkor för alla. Då tackar jag så mycket för mig. Ha det så fint!